Hi guys, Team Sporty Garden, Anders and Roger doing event number 2, rowing and Macho Man. 150 cals, countdown for time. Barbell. Yeah. 15 sekunder. En halv minut för hela sen. Ja. Ja.
göra något. Var lägg av den nu. Rök ryggen lite. Yeah.
rätt så fin blå ut det där. Ja. Jag sitter och röstar fortfarande. Okay.
90 kilos on Anders. Fail on 85, 80 on me. So 80 and 90. 170.